Charlie Chaplin, Marilyn Monroe, Marlon Brando, Grisha Garbo, James Dean, Clint Eastwood och Frank Sinatra och Josefin Runsten och Jonas Tropp på Gullspångs Bio Centrum. Otroligt fin biograf. Och här håller de på. Nu ska vi gå ut här och kolla hur vad som händer i Gullspång här utanför. Men otroligt snygga. Den här renoverades 50-60-talet tror jag. Otroligt snyggt. Biografen, popcorn. Här ser vi filmerna. Beck, Bruno, The Duchess. Inte så dumt. Här har vi också Gullspång City då. Public Enemy.